Fyrstu føresku høyrismessinu kom longul höldar annan kappingardegin. Hesun syrti fimmlagarnir og svimjarnir fyrir. Her vi til finalen og fyrir gang kall trusmetrar blandar svimjing fyrir lítja kvinnum. Vi nummer 2 i løtene, og i finalen tja kvinnum fyrir lí. Fyra kvinnur kappast, og nu da nummer 2, og fyrir lí som i hillnum. Vi venda fyrst, vi er 8 nu, og det han som svimer fyrir fyrir nu til Elisabeth L. Johansen, han fyrsta på kjæla mittlen gæranar. Hetta ser godt ut, fyrir vel. Ja, nu ser det fyrir godt ut, ja. Vi fyrir fyrsta steg, og holda kroppslångt. Natalia fyrir steg her. Natalia Reinert ur äger svimmer nu och hon är rapa. Hon ökjer för färgar. Detta ser rättliga gott ut. Och det är alltså hon är tannas svinaste som svimmer för färgar här i likapingene. Och tannas svinaste är Elspa Mörskare som är äckliga väl för detta vita vitt. Där har hon nu kom, men hon är framme i en sak. Och så är det Elspa Mörskare som är färdast där för färger. Och hon ökjer. Ja, hon ökjer. Hette er kott för färger. Och i likappen gynner tja kvinnon. Detta ser otroligt gott ut. Det är att det är alla störst innan banan så innan. Detta ser det mest spännande. Det är en halvkroppslång. Det är en Elspa er startar gott. Elspa er åtta män till er nu i likappen. Klarar hon det? Jo, hon klarar det. Han är gott. Ja! Här så jag vet hinar trotsar gås och glädjar där er då. Helt fantastiskt avrik. Avrik. Till och med spelet är fantastiskt. Tack! Det är fantastiska mentor att trotsa. Det är fantastiska mentor. Hjärtligt lukk, Elspa. Rosta! Följstånd! Och i 1500